När hon är min ligger vi kvar hela dagen i sängen. När hon är min, då doftar alla örn gott. När hon är min, då slipper jag ha ont i magen. När hon är min, men Karolina, jag skulle bara ge dig den här. Ja, tack. Ja. Eller det var en sak till. Jag tänkte, nej, det är bara dumt. Nej, men Carl Michael. Carl Johan. Alltså du... Du är ju en jättesnäll kille, alltså verkligen. Och du lagar gott kaffe, köper goda luncher och du är jättesnällt att jag har fått låna din bil den senaste tiden. Men du, vi har väl ett förhållande? Eller det har vi väl? Har vi inte det? Jo, men vi har ett förhållande. Ja. Men vi är ju inte ihop. Nej, men du förstår väl att jag kan inte binda mig vid dig. Jag vill ju ha något mer av livet. Nej, men jag åker ju till London nu. Det här är ju en jättechans för mig. Det är väl kul? Ja. Ja, det är jättekul. Du, jag skulle kunna följa med. Vad söt du är, men jag klarar mig själv.